Det var snällt av er. Jag, Per Lindberg heter jag som sagt var, och jag är vd koncernchef Billerud Korsnäs. Och som Johan sa så är ju vår mission att utmana konventionella förpackningar för en hållbar framtid. Och det är lite, kanske lite styltigt uttryckt. Vad vi vill göra helt enkelt är att producera material och lösningar som är hållbara. Det är vår mission. Sen på sikt så kan vi säkert också jobba med andra typer av lösningar. Andra till exempel gå in på biokemi etc. Men där är vi inte ännu. Så nu är vi inom material och lösningar och vi jobbar med förpackningar. Och det är en viktig distinktion. Vissa ser på oss som ett skogsbolag. Och det finns väl en viss fog för det förstås. Va? Men vi ser på oss själva som ett materialbolag och som ett lösningsbolag inom förpackningar. Där är vi. Och vi ska som sagt utmana oss själva och vi ska utmana er också hoppas vi. När det gäller diskussionen runt hållbarhet. Och 2015 är ju ett viktigt år, som många andra år, men 2015 är viktigt därför att det är ett klimattoppmöte i Paris. Och vi hoppas naturligtvis på att de politiker som åker dit kommer att komma överens och sätta spelreglerna. Och det skulle vi verkligen välkomna, att ha globala spelregler att utgå ifrån när vi till exempel funderar på framtida investeringar. Men vi vet ju inte om de kommer att komma överens i Paris. Det står ju just nu skrivet i stjärnorna. Det kan ju lika gärna misslyckas i värsta fall. Så att vi kan inte sätta vårt hopp till ett enskilt klimatmöte. Vi måste ju jobba här och nu. Vi som bolag och vi som individer. Och vi som bolag försöker naturligtvis att jobba intensivt med att förbättra våra processer. Från ax till limpa eller från skogen till förpackning. Och det är ett jobb som har pågått i många år och kommer pågå i många år till. Och vi är på intet sätt färdiga. Vi har mycket kvar, men jag tycker ändå att vi har åstadkommit en hel del. Men vi kan också som individer göra skillnad. Här och nu. Genom att välja hållbara lösningar och hållbara material. Tänk er själva när ni går in i butiken, vilken förpackning väljer ni? Och sen när ni har använt den förpackningen, vad gör ni av den? Det är individuella val. Och vad ni gör och vad alla andra gör kommer att påverka industrin som sen påverkar naturligtvis den miljö som vi lever i. Och det är naturligtvis viktiga individuella val att göra. Johan nämnde som sagt att vi vill utmana föreställningen om hållbarhet och jag ska inte säga att det är vår vision, men vår ambition är att skapa en positiv nettoeffekt utav det vi gör. Idag är det ju så att vi har fortfarande en klimatpåverkan, det vill säga vi har en negativ nettoeffekt i det vi gör från våra förpackningar. Och vi är mycket bättre i det vi gör än många alternativ, till exempel plast som ju är någonting som vi krigar med dagligen, men fortfarande. Och det här är en ambition för oss att jobba igenom våra processer och våra lösningar så långt att de facto så påverkar man klimatet positivt genom att välja våra produkter. Väljer man våra produkter idag så är påverkan mycket mindre än alternativa, till exempel fossila lösningar. Och bara det är ett viktigt steg. Men för oss är naturligtvis inte slutpunkten. Utan vi kan göra mer och det kommer vi att försöka göra. Ett exempel på det, och det kan kanske låta lite profant. Men det är någonting som gänget här i blå respektive rosa skjorta jobbar med. Det är Johan och Patrik, det är en säck som är upplösningsbar. Vi kallar den för D-säck och det är alltså en säck för cement. Och traditionellt sett så i många utvecklingsländer så distribuerar man cement i just säckar och inte i bulk som vi gör i västvärlden och i Sverige. Utan det kommer i säckar. Och så kommer det att fortsätta se ut. Och då gäller det naturligtvis att det har så liten påverkan som möjligt. Så första valet är naturligtvis papper istället för plast. Det andra valet är just den produkt som jag nu pratar om, det är D-säck. Det är en produkt som kan i en cementblandare slängas in hela hållen. Och den löses upp och blir en del av cementen. Och det kan man tycka vara för märkvärdigt med det. Ja, rent papperstekniskt så är det en ordentlig utmaning att åstadkomma det. Men det är också så att
den som gör använder den här blir av med problemet att hantera en tom säck. Och dessutom så binder cementen koldioxid för första gången. Och bara det är ett framsteg. Så att det finns lösningar konkret att faktiskt bidra med. Och vi har några sådana och vi kommer naturligtvis fortsätta att jobba med det. Sen är naturligtvis också så att vi det är inte bara klimatpåverkan, även om det är naturligtvis en viktig fråga. Vi jobbar också med matsvinn till exempel. Det är ett stort tema internt när vi jobbar med material- och förpackningsutveckling. Men också nedskräpning. Och här kommer vi till orsaken till varför vi egentligen är här med Tara. Det är ju så att för några år sedan så försökte jag själv på egen hand göra en sammanställning av den forskning som finns, hur mycket plast som hamnar i haven varje år. Och den ganska spretiga forskningen som fanns då sa att någonstans mellan 2-7 miljoner ton plast hamnar i haven varje år. Och nu tror jag att siffran är mera precis. Det handlar om någonstans 70-90% av de 6,4 miljoner ton skräp som dumpas i haven varje år på ett eller annat sätt. Det blir ungefär 5 miljoner ton. Det är ofantligt mycket plast. Det är ett gigantiskt problem. Det påverkar den marina miljön där vi alla kommer ifrån. Och vi vet inte exakt vad som kommer att hända som en konsekvens av den påverkan. Och det är naturligtvis en uppgift för alla att försöka minska den nedskräpningen och för vår del att hitta material som alternativ. Och det är därför vi jobbar med Tara. Därför att det är en stor forskningsuppgift som man har att jobba med att kartlägga hur ser det egentligen ut i haven när det gäller nedskräpning av plast. Det är mycket annat man jobbar med och Tara är egentligen en forskningsplattform. Det är en båt men det är också en plattform för forskare. Så att mycket intressant forskning har bedrivits på båten som har publicerats i många olika sammanhang, inte minst i Science. Och om man nu orkar ta sig igenom det så är det faktiskt väldigt spännande. Och det är också väldigt kul att se på de organismer som man har funnit. Plankton som är fantastiskt vackra. Men som sagt, var tillbaka till syftet. Vi samarbetar med Tara för att det är en plattform för världens forskare att jobba med den så att säga, marina miljön och ekologin. Och mer specifikt för vår del att ta reda på effekten av nedskräpning och vilka alternativ som vi som industri kan jobba med för att minimera den påverkan. Det är syftet. Sen är det naturligtvis så att det här är globala problem. Både miljön och haven är globala. Haven är 71% av jordens yta. Ibland så glömmer man bort det. Man fokuserar på enskildheter i skogen och säger att här har vi problemet. Det är inte alldeles självklart att så är fallet. Vi adresserar ofta de globala problemen genom att titta i enskilda rör och titta på enskildheter utan att förstå helheten. Och där tror ju vi att skogsindustrin har en väldigt viktig roll att fylla. Genom att vara en hållbar industri som bygger på en förnyelsebar råvara. Det är ju naturligtvis så att när vi avverkar ett träd så planterar vi flera nya träd och de växer upp. Binder koldioxid etc. Det kan pågå hur länge som helst. Det är hållbart. Och det måste vi ta fasta på och se det som en del i helheten. Och som jag ser, inte fokusera på för mycket på enskildhet i den processen. Därför att då tappar vi mycket av den positiva effekt som vi har i slutändan. Exempelvis när det gäller nedskräpning. Sen är ju det här en mötesplats för industri, för politiker och för forskare. Och det är ju naturligtvis en väldigt bra kombination för att åstadkomma förändring. Jag tror ju själv att vi här kan göra stor skillnad genom att fatta rätt beslut och engagera oss i rätt typ av dialog. Jag tror också att vi kan göra nästan ännu större skillnad genom att jobba med att påverka resten av Sveriges befolkning. Att helt enkelt jobba på rätt sätt och välja rätt typ av material. Men det är naturligtvis mitt perspektiv. Men det är min